länder svarta och blå. Halsduken är alltid på. Sommar, höst eller vår. Jag kommer hem igen. Hem till stugorna igen. Jag har ett hjärta som slår för Sirius. Hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blå svarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen. Hem till stugan och en vän. Hej och välkomna till Försnack Sirius. Åter på plats här på Studenternas inför att omgång 17 ska starta i Allsvenskan med matchen mellan Sirius och Hammarby. Med mig idag, jag heter Martin Malmberg som ni kanske känner till. Med mig idag har jag Sirius-ikonen Kim Skoglund. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur är läget med dig? Ja. Kul att vara här. Jag tror att det blir en rolig match idag. Ja. Du behöver väl egentligen ingen närmare presentation, men du debuterade ju i Sirius redan som i A-laget som 16-åring 2004 och har hunnit med 261 matcher för Sirius. Hur är känslan att komma in på Studenternas för dig? Det är häftigt. Stort. Det var ju redan på min tid när jag kom upp i Sirius började snacka om ny arena. Mm. Nu är den äntligen här. Så att... Du har inte spelat här? Jag har inte spelat här. Jag skulle vilja spela här. Ja. Får vi se om det är någon som hör av sig efter det här. Ja. När de ser din... Hör dig berätta om din form också sen. Din roll idag, vad, kan du beskriva den mer konkret? Nej, men kommer väl komma med lite expertis och komma hand om chatten och även titta frågan. Mm. Vi har ju ett program som är fullmatat idag också, som Christian ska lägga upp här. Vi kommer först träffa Sirius assisterande tränare Theodor Olsson. Sen kommer Stefan Billborn hit från Hammarby. Och till sist ska vi också träffa Hannes som är ordförande i Västra Sidan. För att höra lite vad han har att säga om säsongen och tankar om Sirius i år. Vi har också en tittarfråga som ni ser i länken där och vissa har redan börjat svara på den. Det är ju landslagsuttagning nästa vecka och då undrar vi förstås, stärkta av självförtroende efter 6 poäng här senaste matcherna. Vem bör Janne Andersson ringa i Sirius? Och då har ni alternativ där. Antingen så är det Steffo, Acke, någon annan spelare. Eller så tycker man att vi har hybris och ska sitta lugnt i båten. Han kommer inte ringa någon spelare. Så in och klicka där så ska vi redovisa svaret i slutet av sändningen. Vad tror du? Jag tror att Steffo kommer få mest röster. Ja. Han är jävligt het. Ja, det är jävligt het. Bra. Du då Kim spelar ju fotboll med Procyon BK i division 4, hårt satsande lag. Jajamän. I övrigt så driver du också fotbollsbolaget med och jobbar med det som tränar ambitiösa ungdomar. Det blir mycket fotboll låter det som. Ja, det blir mycket fotboll. Men det är det. Jag tycker det är kul också. Så att det är få förunnat att få jobba med fotboll. Mm. Och, så jag tror att fortsättningsvis kommer det bli ännu mer fotboll också. Ja, och du tittar mycket på fotboll förstås? Tittar mycket, följer Allsvenskan i stort sett alla matcher. Alltså alla Sirius-matcher och sen kollar man lite andra matcher också. Sen europeisk fotboll på det också så att det blir mycket fotboll. Mm. Vad har du för intryck av årets Allsvenska kort då? Liksom om du summerar, det har gått drygt halva Allsvenskan. Nej, men det har väl varit lite konstigt i Allsvenskan med tanke på situationen med corona och sådär. I och
rummet inte med någon publik så blir det inte samma liksom, tryck på matcherna. Men jag tycker alltså, själva spelet tycker jag ser bra ut. Alltså många lag har gjort det bra. Vissa lag kanske... Vissa lag har väl inte gått lika bra. Som kanske normalt sett brukar vara toppen som det har hackat lite för. Men ändå roligt att det spelas matcher och man får följa fotbollen. Mm. På tal om hur det går för lagen då, så tänkte jag att vi skulle ta och titta på hur tabellen ser ut. Det är ju trevlig läsning för oss som... Det är lätt att vara Sirius-supporter idag så att säga. Efter 6 poäng mot Helsingborg så ligger ju vi sexa då, tabellen. Dagens motståndare Hammarby ligger sjua. Så det är nästan ett toppenmöte, mittenmöte kan vi säga då. Och det känns ju väldigt kul. Jag vet att du har sett de flesta av Sirius matcher. Hur skulle du summera då första halvan eller de första 16 matcherna? Sirius har imponerat väldigt mycket på mig och på många på övriga Sverige också skulle jag tro. Det spelet de har visat upp tycker jag är toppklass i Allsvenskan. Jag tror många drömmer om att spela det spelet Sirius har gjort. Sen, alltså ska man vara så tycker jag nästan att ja, med normal utdelning så hade det kunnat varit 6-8 poäng till och då hade vi varit där uppe på Europaplatserna. Så att alltså, sexa är superbra. Och hade någon sagt innan säsongen att Sirius kommer ligga sexa efter mer än halva allsvenskan spelad så tror jag alla hade tagit det. Men jag är inte riktigt nöjd ändå. Bara förlora 3 matcher ändå som sagt. Och det hade man ju tagit alla gånger då, första 16. Två senaste matcherna det var ju dubbelmöte här mot Helsingborg. Och lite olika typer av matcher kan man säga. Med matchbilden. Men 6 sköna och viktiga poäng. Vad är dina intryck av de senaste matcherna här? Nej, men jag tycker det har sett väldigt bra ut. Som du säger så lyckas de ändå stänga de här matcherna. Mm. Till skillnad mot tidigare matcher när det var lite många krystar. Ledningar som tappades i slutet. Jag tycker de visade upp mycket karaktär och att de ändå har... Liksom, de kan stänga matcher. Mm. Väldigt har den känslan. Lite arbetsro. Exakt. Hammarby idag då. Vi har ju mött Hammarby 14 gånger i tävlingsmatcher här. Och både då i Allsvenskan senaste säsongerna och innan det i Superettan. Vi har bara vunnit en match. Vi har 7 förluster och 6 stycken oavgjorda. Och segern där var ju 2014 faktiskt. På din tid tänkte jag säga. Då vann vi med 2-1. Hammarby ställde upp. Jag kollade faktiskt lite där vad det var för spelare på den tiden. Och Hammarby ställde upp med bland annat Kennedy, Bakircioglu, Pablo Pinones Arce, din gamla tränare där från Frej. Exakt. Och sen så även Nahir Besara som är i Örebro och gör det bra där. Sirius hade ju också intressant startelva med Kerim Rapti, Stefan Silva, Johan Arning och Kim Skoglund då. Så du var ju med där och vann. Jajamän. Det spelade faktiskt riktigt bra den matchen. Och det var, jag tror Hammarby, det var ju det året när de gick upp då från Superettan. Mm. De låg ju i toppen, men vi spelade riktigt bra. Det var fullsatt på Studenterna. Så det var en rolig match. Mm. Men du har ju mött Hammarby många gånger då. Har du någon härlig, liksom, något härligt minne eller någon anekdot från något möte med Bayern? Ja, många matcher. Många träningsmatcher. I och med att vi ligger så nära Stockholm så brukar det alltid bli att vi spelade träningsmatcher mot Hammarby också. Och jag kommer minst en träningsmatch nere på Cypern faktiskt. När det hade snackats om att det skulle vara en läggmatch redan innan matchen. För att domarna var köpta. Okay. Och han hittade så sjuka straffar. Han flyttade in straffar som liksom... Ja, det var frispark 2 meter utanför. Men han flyttade in dem i straffområdet. Så han ville ha mycket mål. Ja. Det var 3-2 och jag tror det var 3 straffmål. Och sånt där. En träningsmatch alltså? En träningsmatch. Ja, härligt. Ja. Ska nämna också att dagens matchvärd är Bildemo och Thomas på Bildemo har ju gjort ett suveränt jobb som bollis i många matcher. Ni som följer via Dplay har sett han gå med flaggor och springa runt och hämta bollar. Men han hälsar också att man kan köpa sina däck hos Bildemo med livstids- och skadegaranti. Och då tycker jag att ni ska gå in på bildemo.com och titta. Och vi har också en liten film som vi ska visa här om Christian får igång den. Rätt däck räddar liv. Bildemo. Tack som sagt till Bildemo som alltså är matchvärd idag och indirekt gör detta försnack möjligt. Och vi drömmer fortfarande om en stor sponsor till försnacket, så hör av er till oss så blir vi glada. Vi ska
ta in våran första gäst som är Sirius assisterande tränare Theodor Olsson. Välkommen. Tja, tja, tja. Tjena. Hej, hej. Jaha, välkommen hit. Ja, tack. Du får stå lite närmare tror jag. Hur har veckan varit här då efter måndagens seger mot Helsingborg? Vi har tagit, efter matchen mot Helsingborg så tog vi 2 dagars ledighet kan man säga. Mm. Vi byggde upp mycket matcherna mot Helsingborg som att det är 2 cupfinaler, sen får vi en 2 dagars vila. Vi har spelat otroligt mycket matcher på kort tid. Så att vi har haft förhållandevis lugnt ändå kan man säga. Vi har haft 2 träningar nu inför den här matchen och glad stämning såklart som det varit väldigt länge. Så det känns bra, roligt. Kul att se med cupfinaler där. Jag har ju egentligen 2 spaningar där från det här dubbelmötet. Och det ena är att det har varit bättre fokus generellt och lite mer marginal kanske och färre liksom tokiga beslut. Att man kanske har liksom tagit det lite lugnare i viktiga lägen i slutet av matcherna. Men också att första timmen har vi sett ut som att vi har liksom lyckats spara lite mer energi. Mm. Och inte kanske värderat lite mer situationerna och då kunna ha fokuset hela matchen ut. Är det något som du håller med om och är det något som ni medvetet har jobbat med? Alltså det känns ju som en lyx, för vi har kunnat prata om hur vi ska göra för att behålla en ledning. Mm. Vi har pratat om att bara för att man leder så har man inte vunnit någon match, utan man bara leder en fotbollsmatch. Det är inte mer än så. Man har inte 3 poäng bara för att man leder, utan de 3 poängen kommer efter 90 minuter. Så det är väl en lyx att kunna ha pratat om det, för det har vi gjort. Mm. Om hur man kan agera kring det. Och vi har bett Jocke Persson fick definiera vad cynism är. Och han definierar det som att man är en gris. Så det är klart vi har pratat om att liksom, ja, hur vi ska hantera ledningar. Mm. Och det kanske har fallit väl ut. Ja, det har ju varit en del liksom, frustration då, hos många i Sirius-familjen förstås efter de här tappade ledningarna. Och har man ingenting annat att gnälla på så är det klart att man lär ju fokusera och kommentera det. Men det känns ju också som att ni har fått lite arbetsro här nu efter de här 2 segrarna. Är det något som ni känner av i tränare och ledarstaben? Nej, egentligen inte. Nej. Det känns bra hela året. Så jag ska inte säga att det förändrats någonting med de här 2 segrarna faktiskt. Vi är fullt fokuserade på, vi sa det bara nu på genomgången inför matchen, att förhoppningsvis kommer vi möta ett väldigt bra lag. För det kommer göra oss bättre och det kommer göra att vi utvecklas och blir ännu bättre. Så att det är ingenting liksom egentligen så. Man är väl aldrig kanske trygg på sitt jobb i den här tränarbranschen. Nu tror jag Barca tog fel Henrik till sin tränarstab. Men ändå så vi har inte känt oss oroliga eller så att ha förändrat någonting med de här 2 segrarna. Mm. Jag vet att Kim Skoglund är med här för första gången. Han har en spaning också kring er säsong här. Ja, nej, men jag har lite spaning. Jag tycker först och främst att ni har gjort en sjukt bra säsong. Sen, jag tycker alla spelare har gått framåt jämfört med 2019. Och många, till exempel Kalle och Acke, har börjat gjort lite mer poäng. De indragna yttrarna, Steff och Sigita, gör sjukt mycket poäng. Mm. Jämför man med andra lag i Allsvenskan så känns det som att där har inte så många spelare gått framåt. Det känns som att ni har fått en enorm utveckling på alla spelare. Hur har ni jobbat där? Ja, nej, men det är roligt att du säger det. Och det är väl lite som Steff berättar om i intervjuer, att individen ser bra ut om laget ser bra ut, och det sitter nog ihop både och, för laget går bra om vi har bra individer, så det sitter nog ihop på något sätt, men man får liksom också hylla Henrik där som otroligt duktig med hur man planerar träningar och kopplat till inlärning och ja, vi pratar hela tiden om utveckling och inte så mycket om resultat, utan det kanske är en faktor. Jag är förhållandevis ny här, jag vet inte. Nej, men jag tänker lite så också att i andra klubbar kanske lite mer så här resultatstyrt. Tele storklubbarna i Stockholm till exempel. Mm. Ni kanske fått jobba på lite mer i det lugna och liksom fokusera på utbildning och utbilda spelarna. Och så den här, jag vet inte, coronaepidemin kanske har liksom gynnat er lite mer, att ni får fått gå tillbaka och jobba, liksom, lära in och utbilda spelarna ordentligt. Ja, mycket möjligt. Det har gett god effekt så här långt i alla fall, så det är kul. Ja, men vi pratar mycket om det, och det ska ju också vara så att spelarna ska vara mottagliga för det, vilket de verkligen är. Så att vi ser varje dag som en möjlighet att bli lite bättre. Som matchen idag, ingen vet hur resultatet kommer bli. Det enda vi kan fokusera på är att vi ska bli lite bättre när matchen är slut. Så, ja. Men vad tror vi om matchen då? Hammarby har ju kommit igång och gjort bra resultat de senaste 3 matcherna.
Vi är väl säkert lite revanschugna kan jag tänka efter 0-0 borta där. Men vad tror du om matchbilden idag? Nej, jag tycker matcherna här på studenterna har sett förhållandevis lika ut. I alla fall där vi har haft mycket boll och motståndarna har haft svårt att kunna få tag i den. Så att jag tror inte att den här matchen kommer förändras så mycket från det. De har sagt att de ska gå ut och pressa oss hårt och de har gjort det i några matcher där de har klivit väldigt, väldigt högt i sin press. Men det tror jag bara passar oss bra för då finns det mer yta bakom som vi kan utnyttja. Mm. Så jag tror nog att det kommer vara ganska likt de matcherna vi har spelat här mot bra lag innan. Tycker vi för en gång skull, senaste matchen fick in lite bollar bakom backlinjen, i alla fall första halvlek på Steffo bland annat som sprang i djupet ett par gånger. Det hoppas vi kunna se igen då. Jag tycker det är bra att man kan variera det. Absolut. Att hota där också. Det beror på vart ytorna finns och det är dit vi vill spela där ytorna där. Mm. Härligt. Kort fråga om byterna där. Det har också varit en liten snackis då, alla som experter och tycker till. Fick ju bra effekt senast på byterna där flera av de som kom in var med och direkt påverkade matchbilden. De tänker framförallt på målen med Adams fantastiska löpning och bra skott från Shabani. Mm. Var det va? Mm. Är det, liksom, har ni en grundplan för byterna redan innan matchen eller är det något som ni alltid liksom, diskuterar fram utifrån hur det ser ut? Nej, vi går alltid in i matchen med att vi har liksom olika scenarier beroende på vad som kan hända. Så pratar vi om att då kan vi göra det här saken eller då kan vi förändra det här sättet. Så att vi går alltid in med, jag vill kanske inte kalla det för plan B och C, men ändå att man har lite klart för sig vad vi kan göra för att förändra på olika sätt. Så att man har ändå det med sig in. Sen, som du säger, när matchen börjar så får man se liksom hur vissa spelare spelar och kopplat till vad vi har pratat om innan och sådär. Så att det blir alltid en fingertopp där under matchens gång också. Japp. Startelvan idag då är vi nyfikna på. Förstås. Något du kan dra för oss. Nu tror jag den är uppsatt som 4-3-3. Men vi kommer spela 3-4-3 med Lukas i mål. Då har vi backlinjen från höger med Tim, Jarl och Hjalmar. Så har vi mittfält från höger med Stål, Elias, Nahom och Acke. Och längst fram har vi den gyllene trion med Sugita, Mo och Steffo. Är det lite med tanke på att de också har spelat 3-5-2 eller något sånt där? Har tänkt lite där så också att ni vill ta ut dem på något sätt? Ja, det blir alltid så när vi lägger upp en matchplan inför matchen och då tror vi att det här kan gynna oss. För att det är alltid skönt när man kan göra förändringar och inte liksom vara tvingade till förändringar. Utan vi gör det för att vi tänker att vi kan få ut det mesta och bästa av oss. Och för oss, vi har spelat båda systemen så att det är inte... Ni är trygga med det? Ja, verkligen. Verkligen. Men Hellborg utanför då? Ja. Och han har gjort det jättebra ju och framförallt även haft det här grisspelet som du pratade om innan. Så att det var ju saknad var ju lite då. Ja, vi har mycket bra spelare. Helst så skulle vi smyga in en 12:e spelare på plan. Ja, men det är bra. Ja. Fullt förtroende för att ni väljer rätt där. Bra, vi tänkte att du skulle få stå kvar bara kort för vi ska redovisa tittarfrågan. Även om du vill springa iväg och den rör nämligen landslagstruppen som presenteras nästa vecka. Och då har frågan varit, vem borde Jan Andersson ringa? Och då har vi ställt den frågan om det är Steffo, om det är Acke eller någon annan. Eller om vi är helt ute och cyklar och så borde inte ringa någon i Sirius. Nej, vi borde ringa allihopa. Ja. Nej, men okej, det är de tre alternativen. Ja, eller fyra då. Fyra. Ring ingen, eller om det är någon annan spelare. Kan du ringa både Acke och Steffo? Ja, vi får väl se. Jag vet inte, har du fått upp resultatet? Ja, Steffo har 14 röster, Acke en röst. Annan spelare 6 röster och det var lite klent med svar där då. Nej, okej. Ja. Ja, men det är bra. Men då får du ta det med dig då vad supportrarna tror där i alla fall. Ja. Kanske inte var så överraskande. Kan vi ge Sugge till svensk också eller? Det är inte aktuellt. Nej, vi har inte det mandatet här i studion. Stort tack för att du kom hit. Tack själv. Lycka tack till. Själv. Tack. Tack. Ha det bra. Lycka till. Jaha. Härligt. Vad är för intryck av Theo? Det är väldigt bra intryck. Han är klok. Mm. Ja, bra svar. Bra, jag tror vi gör så att vi kallar in nästa gäst på en gång. Som då är Hammarbys tränare Stefan Billborn. Hallå. Hallå. Välkommen. Tack. Jag står här i mitten så kliver jag ut lite här. Japp. Välkommen till Studenternas. Tack så mycket. Hur låter det när du summerar era första 16 matcher här av Allsvenskan? Att vi började väldigt knackigt. Hade svårt redan i uppspelsfas skulle jag säga. Och i och med att det var svårt i uppspelsfas fick vi liksom ingen riktig trygghet i det.
Sen så har vi lyckats åtgärda det på ett skapligt sätt. Och har väl förenklat lite för spelarna för att bygga ta poäng och bygga lite självförtroende i gruppen. Och nu är vi väl egentligen i en fas där vi skapar en hel del målchanser, men har haft lite svårt att göra mål på de klara chanserna, men har lyckats göra mål istället när vi liksom har fasta aktioner och brottas till. Så vi väntar väl lite på att vi ska börja göra mål på våra chanser också, så att säga. Mm. Det har ju pratats om ert spelsystem där, och Kim har väl en liten spaning på det också, eller en fråga egentligen. Ja, men jag tänker lite kring det här. Senaste matchen har vi sett 3-5-2, va? Ni har tagit 7 poäng mot på pappret, ja, eller 2-an, 3-an, 4-an i tabellen. Med uttryckligen ett spelsystem du kanske inte skulle vilja lira. Hur tänker du kring det? Kommer ni fortsätta köra på det nu? Eller hur, såklart är det bra att vara lite dynamisk, att man kan ändra och ha spelare som är kloka som köper det liksom. Men hur vill du gå tillbaka till 4-2-3-1? Hur många poäng krävs innan du... Exakt. Ja, men det krävs nog mer, dels krävs det poäng, men det krävs också att rätt spelare är tillgängliga. Vi har haft ganska mycket skador här på ganska många spelare som normalt sett vore ganska tongivande. Vi har haft Paulinho borta, han är tillbaka idag. Vi har haft Tankovic försvann. Vi har Kacaneklis skadad. Vi har haft Magyar skadad. Sandberg. Simon Sandberg skadad. Sådär. Och det har också varit en del av det. Däremot så tycker jag att det som vi tappar flexibilitet. Vi kan inte spela med lika mycket positionsskiften och sånt och gör svårt för motståndare. Samtidigt så måste spelet flyta lite för det. Nu är man ganska enkla uppgifter. Vi blir starkare defensivt. Så är det bara. Och vi blir lite rakare i vårt spel. Och det är klart att vi måste ta poäng också. Så är det. Så vi får väl se. Det är också lite, blir också lite så här ibland en lite lek med siffror. Så här. Vi har ju gjort en del... Man ser att vi har gjort en del mål till exempel mot Djurgården där det nästan blir att det är vår vanliga 4-2-3-1 eller 4-3-3 i vissa segment, att det liksom sitter där ändå. Mm. Men vi kommer att ha 3 innebackar på plan idag också. Vi fick lite frånfall här innan. Vi hade lite tanke på att vi skulle skruva till det på ett sätt, men nu fick vi skruva till på ett annat sätt. Så. Du får gärna dra starten om du vill då. Så. Yes, vi kommer att spela med David Oster mål, sen har vi Kalle Björklund, Fällman, Fänger, 3 innebackar. Sen har vi Rodic då, som egentligen har hela kanten, är det väl egentligen så. Det är väl lite som Kalle Larsson haft när han spelar här, att det liksom, han ska gärna söka upp som möjligt i det läget. Sen har vi Jeppe Andersen och Abbe Khalili och Tim Söderström utanför dem. Och sen har vi Paulinho och Gustav Lugson längst fram. Får vi se hur det ser ut när vi slänger bollen. Ja, precis. Jag hörde en intervju efter Elfsborg där att du tycker att ni spelar med större självförtroende. Sen var du inte nöjd med forceringsfasen. Nu får vi se vad som behövs av det idag. Men du sa också att det finns vissa grejer som ni måste förbättra. Är det något konkret som du pratat om inför den här matchen? Nej, vi jobbar med detaljer tiden. Men jag tror liksom att man kan titta på den matchen. Jag tror vi har 3,0 i XG i den matchen. Utan att vi känns speciellt bra. Och de har 1,2. Och det blir 2-2. Man går nästan därifrån med att de har varit lite bättre än vad vi har varit. Och det tror jag är för att vi är lite obeslutsamma i att när vi får de här lägena längst fram. Vi missar frilägen och vi har missat liksom överspel när man egentligen ska titta upp i mål. Och sen kör vi mål på fast situationer istället för den här 10%, 12% där. Och jag tror att skulle vi få loss det, då kommer det här självförtroendet och då kommer de här lite extra löpningar. Då kommer det att man vill ha bollen och det här och så. Jag tror att egentligen det är det enklaste. Jag tror att det vi väntar på, vi vet att vi kan... Om vi jobbar hårt så kan vi ta poäng av alla lag. Så bra är vi. Där är vår grund. Men för att vi ska få den här sista biten, då måste vi få de här... Gör de här målen när det ska vara mål, helt enkelt. Är det 50% chans så måste det bli mål. Det vi har haft även de här perioderna när vi har vunnit de matcherna så liksom, det är inte de lägena som sitter. Och det tror jag är lite frustrerande. Och det tror jag är det som fattas. Det är det som är skillnaden mot hösten egentligen. Ni hade den tryggheten mycket. Ja, det tror jag. Mål, liksom. Sen tror jag i och för sig att jag har sagt förut. Jag tror att journalister framförallt förväntar att vi skulle ha 90 mål i år. Och sen blir man förvånad om vi inte gör det. Och sen så ska man också titta på vilket lag vi har spelat mot. Med. Vi har haft någon match jag fick någon fråga. Varför gör ni inte mål när jag behåller laget? Då spelade vi med Aymar Sher, Abbe Khalili,
Gustav Ludvigsson och Iman Khalid tror jag, som topp fyra. Det är inte den topp fyra vi spelade med förra hösten. Nej, jag kollade på den fyran förra året. Det var det Jurdić och Tankovic. Och Kacaniklic. Och det är inte det laget vi har spelat med. Det är klart att du var ju med, så du får ju ställas till svars för det ändå. Ja, du var ju med förra året. Så är det ju. Men du är härdad. 0-0 senast då när vi besökte Tele 2. Och det är ju inte så många som tror på en mållös match idag. Men vad har du för tankar? Vad tror du för matchbild idag? Ja, den matchen var ju också, om jag kommer ihåg, att den var ju, det var ju otroligt att den slutade 0-0. Jag tyckte Sirius var väldigt bra, och sen blir att man oftast lite kritisk mot det. Vi var väldigt slarviga. Vi tog väldigt många bollar högt upp i planen, framförallt första 10-15 minuterna, men vi kom inte ens till avslut. Och i takt med det så... Vi vann bollen högt, tappade bollen högt, Sirius fick spela om, och det blev mycket liksom sådär... Lagen försökte pressa högt och det blev väldigt ryckigt spel. Men vi får väl se. Jag tror också, först så beror det på om något av lagen får press med, får bett med hög press. Mm. Det tror jag kommer att avgöra ganska mycket. Får man inte det, då tror jag kommer det en väldigt svängig match. Mm. Blir det att det skulle kunna vara så att lagen turas om att ha det, då tror jag det kommer bli lite mer kontrollerat. För det kommer komma lite längre bollar och man får bygga. Så vi får väl se. Det är lite oviss matchbild, för jag tror att det kommer bli lite så här Dodge City liksom. Gå ut och skjuta lite på publikfrieri. Jag tror det. Det är bra. Vi får se helt enkelt. Ja, stort tack för att du kom hit. Tack så mycket för att komma. Tack. Härligt. Han är vältalig och en analytiker. Precis som Rydström. Så det finns ju ett taktiskt spel här förstås. Absolut. Och kanske rävspel. Jag tror båda lagen vill ha bollen också. Mm. Det kommer nog bli slagsmål om bollen. Ja, spännande. Vi har ju haft problem med Stockholmslagen också. Ja. Och fick ju en poäng då på första halvan så att säga mot AIK, Djurgården och Hammarby. Vilket många tyckte var en besvikelse utifrån hur matcherna såg ut. Men sitter mycket i huvudet där också kan jag tänka. Det gör absolut. Men sen tycker jag ändå, det som är skillnaden nu, tycker jag lagen börjar få lite mer respekt för Sirius. Man ser att vissa lag backar hem, alltså Djurgården i premiären backade hem och lät Sirius föra matchen. Alltså AIK gjorde det stundtals också, Hammarby gör det också. Alltså, det tycker jag ändå visar att Sirius har gjort någonting bra. Att liksom, lagen börjar få mer och mer respekt för vad de håller på med. Det tycker jag är roligt. Nej, man har ju höga förhoppningar här nu. Självförtroendet är på topp, så att vi hoppas på ett bra resultat idag också. Jag tror vi gör så att vi tar in våran tredje gäst och säger välkommen till Hannes Lind Skogsberg som är ordförande i Västra Sidan. Välkommen! Tack så mycket! Gör sådär! Tack. Tjena! Tjena. Tjena. Bra. Hur känns det att vara på studenternas på Game Day 2020? Ja, det känns ju otroligt, eller orealistiskt nästan på något sätt. Eftersom det har varit så otillgängligt och man har inte fått komma in. Och man längtar ju, det är bara att kolla ut här. Var har ni sett, du och ni sett matcherna? Både hemma och sen också på den krog vi har samarbete med som vi är på. Interpol på gågatan har jag varit på några gånger. Och det är ju väldigt bra för att man kan hålla ett bra avstånd där inne också. Ja, men det är bra. Du har ju varit ordförande en period. Ja. Ett par år. Tredje året. Tredje året. Ja. Hur liksom har Västra Sidans verksamhet sett ut under 2020? Den har ju gått på sparlåga mer eller mindre. Eftersom vår största grej är egentligen att, förutom att gå på hemmamatcher och allting kring det, är att arrangera borta resor. Så de har ju förklarliga anledningar inte kunna utföras. Så det har ju varit sparlåga. Vi har kollat på lite olika saker som man kan förbättra och skruva lite på administrativt. Och, ja. Men det är väldigt tråkigt att man inte får göra bortaresorna och gå på match såklart. Mm. Men vad säger du om Sirius säsong då så här långt? Det är ju otroligt kul. Det är ju attraktiv och rolig fotboll att kolla på. Att offensivt, spelglatt. Sen är det väl lite för många tapp i slutet som man kan bli rätt förbannad på, men det får vi hoppas att de har satt stopp för nu då. Mm. Nej, men jag kan tänka mig att det är en tröst på ett sätt då att om det hade gått tyngre så att säga, så får man inte vara här och skrika ut sin frustration. Precis. Så, men samtidigt så kan man glädjas åt att det går bra då. Mm. Vad tror du vi får se för match idag mot Hammarby? Men det, jag kollar lite på de senaste fem matcherna och det är ju nästan identiskt med förluster, eller för vinster och oavgjort. Tre oavgjorda och två vinster för båda lagen. Så det är ju två lag som är bra stim. Så jag tror vi får se en fartglad och rolig match
eftersom Sirius vet vi är väldigt spel- och fartglada. Och Hammarby antar jag är det fortfarande från förra säsongen också. Jag har ju bara sett en match med dem i år. Men... Ja, vi får se. Det blir spännande. Och förhoppningsvis har väl vi tappat lite respekt, alltså fått bort lite av den här onödiga respekten för de så kallade storlagen i Stockholm. Ja. Så, ja. Kim var ju precis inne, jag vet inte om du hörde det. Vi pratade precis om det innan du kom in. Mm. Kim, vad betyder det för spelarna då att inte ha klacken här? Liksom? Det är såklart det är... Först och främst tror jag att de tycker att det är tråkigt. Man vill såklart ha stöd från publik och från er. Så att jag tror att alla vill ha publik. Men vi får vänta på det. Mm. Tills, ja, jag vet inte när det är dags. Men jag tror att när det är dags så kommer publiken. Mm. Är det någon aktivitet i chatten? Har vi några som Nej, det är inte så mycket frågor. Jag högt tempo. Fixa micken, säger alla. Ja. Bedrövligt ljud. Ja. Någon som nämner att han spelar i Fyris också. Vilken är min moderklubb? Hagby, va? Nej, Fyris är moderklubb. Ja. Men sen var det Hagby. Sen var jag Hagby. Ja. Jag tror vi har mötts. Är det så? Pojklagsspel. Jaha. Du är 87, ja. Ja. Ja, jag också. Mm. Serbia. Jaha, okej. Okay. Du spelar med Erik Gustafsson. Ja, precis. Stort. Ja, det är nog stort. Ja, jag har fått stryk i någon allianscup mot Kim också, så det är många som har. Ja. Bra. En sista fråga då. Hur tror du att säsongen slutar? Jag har ju en bild av att man är liksom ståplats, att att det finns en grund inställning att det kommer gå åt helvete, så att säga. Delar du den liksom? Ja, men, alltså, jag och en kompis som kollade på senaste matchen efter det vi vann där, så var det så här: nu kan man nog börja kolla upp. Att det liksom börjar närma sig den här magiska 30 poängen. Mm. Vi får hoppas. Jag ska inte... Man vill inte jinxa heller. Nej, men det ser så pass bra ut. Sen så har vi ju situationen med dels att Sugita försvinner om... Ja, vad blir det? En vecka. Mm. Och då kanske det blir lite annorlunda. Mm. Men förhoppningsvis kan vi fylla på med andra bra spelare som kan hjälpa till och domdera på mittfältet i offensivt där. Så, men jag tror och hoppas... Vi kommer bli drömmen om Örebro, som vi brukar prata om. Stabilt mittenlag. Vi får landa liksom i det, sen så får vi sikta uppåt. Men jag skulle absolut säga att Sirius är ett allsvenskt lag utan problem. Alltså ja. Riktigt allsvenskt lag, inte några uppkomlingar eller nykomlingar. Nu är vi här för att stanna, punkt slut liksom. Så är det. Härligt. Vi stannar på den helt enkelt. Vi håller med om det. Och vi ska runda av och ladda för inmarsch. Du får gärna stå kvar här. Vi ska tacka Vejo då. Även om vi har lite problem med ljudet, så är det ju alltid skört när man står utomhus med tekniken. Så vi gör så gott vi kan med de medel vi har. Stort tack till Christian och Martin Sirén också för jobbet bakom kulisserna. Och som sagt, Kim, jättekul att ha dig här. Tack, kul att vara här. Mm? Kul att kolla på högklassig fotboll. Tack för att ni tittar på Försnack. Vi ses igen innan AIK-matchen torsdag den 10 september. Och tack Hannes förstås. Tack så mycket. Heja Sirius. Heja Sirius. Yeah.
Jag har ett hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår. Jag har ett hjärta som slår föränder svarta och blå. Halsduken är alltid på. Sommar, höst eller vår. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugorna igen. Jag har ett hjärta som slår för city